Inte för att jag har någonting emot dig, men ibland så tycker jag att det blir lite tjatigt med bara oss två här. Ja, det är klart. Jag önskar, ja, ibland så önskar jag att det skulle vara en massa barn här. Ja, visst. Måste för det verkligen vara. Hur många barn vill du ha? Lick och dunder, löntagar sönder. Mums, filibabba, sill och krabba. Så där, ja. Jag vet om här. Men du får bara ha dem i 45 minuter. Sen försvinner de. Nu försvinner jag. Åh, trasan. Kolla vad mycket barn.